Tjena, jag är tillbaka med en ny video och idag ska vi öppna lite rewards. Det är lite från Rivals, det är från Food Champions. Jag fixar lite SBC-packs, det är lite 86-plus-packs och det är lite sånt där. Allt möjligt sånt tänker vi öppna i denna videon. Hoppningsvis har vi lite mer tur än vad vi hade i förra rewardsen. Det var inte mycket vi fick där. Jag kom upp till en guld 3, sen slutade jag för jag hade inte riktigt motivationen att kämpa på i 30 matcher nu i august. Men vi kom upp till guld 3, vilket betyder att vi får 2 stycken red picks i alla fall. Så vi går väl rätt in i dem. Okej då, vi går väl in i butiken. Jag har fixat lite specialpacks här. Vi har en 86 plus pack, player picks, som vi öppna väl då. Sen har vi en Footies Serie A, sen är också lite mer pack. Och sen har vi då alla rivals där. Men vi går direkt in, 86 plus. Kom igen då. Åh, det är väl ganska bra. Det är väl helt okej. Carrasco, Timothy Season. Nej, vi tar Carrasco. 92 i en 86 plus är väl ändå, det får man ju vara nöjd med. Footies spelarval Serie A. Här finns det också några fina lirare man kan få. Kom igen då. Spinazzola, den är ju ganska bra faktiskt. Spinazzola med den där perfekta länken till El Charavi SBC som jag har gjort också. Hans pris har ju gått upp från typ så här 60 000 eller 50 000 upp till typ 120 någonting. Så det är jag nöjd med. Så vi fick Carrasco, Spinazzola att börja med. Det är ändå en ganska bra start tycker jag. Vi börjar väl med något litet pack som jag fick när jag gjorde någon så här när jag gick för Witzel-kortet eller någonting. Det var inte ens värt att kolla på det där. Men jag tog Untradable. Florencia är ändå helt okej. Jag tog Untradables i mina rewards för Rivals. Så vi har ju ganska många packs. Jag kan inte sälja spelarna men det är ändå ganska bra packs. Sällsynt megapaket har vi 2 stycken och sen megapaket har vi 2 stycken. Men vi börjar med det här. Guldpaket premium då. Ska vi se om vi har lite tur. Det är ingenting. Weghorst. Det var ganska bra EM ändå men inget speciellt där inte. Nej. Nej, megapaket, untradable. Ska vi se om vi kan få någonting bättre nu då. Kom igen då. Det verkar, eller? Men det var ju Xhaka. Ja, det var inte alls bra där faktiskt. Xhaka var den bästa spelaren. Och en jäkla massa kontrakt och skit. Ja, det. Nästa megapaket då. Ska vi se om vi kan få någonting bra istället för en jäkla massa kontrakt var det förra. Okej, Serbien, CM, Milinkovic, Savic, 85. Ja. Helt okej fodder, I guess, men nej. Okej, nu då. Sällsynt megapaket har vi 2 stycken kvar. Sen har vi ju Red Pixen i slutet också att öppna. Ska vi se här då. Kan vi få någonting bra i alla fall i de här? Nej. Åh, herregud vad dåligt. Mignolet, Grealish. Han borde ju få ändå en ganska fet uppgradering till FIFA 22 skulle jag ha. 2 jägarkort och en skugga. Det värsta, det här är det bästa. 2 jägare, en skugga. Ja, då är det illa faktiskt. Då är det riktigt illa. Sista då, sällsynta megapaketet. Ska vi se här. Det har inte varit sån jättetur med de här senaste packsen måste jag ändå säga. Och ändå bra, vi fick Carrasco och Spinazzola. Och nu då, vad är det här då? Tapsbåda. Nej men det är inte hans 89. Jag tror det skulle vara en Timothy Season eller vad. Det är ju det som är så här sjukt bra. 92 speed eller något så här galet. Det här är
är ju ganska bra. Men ja, det blir nog nästan en fodder ändå. Klart att det är bra stats, men jag kan inte sälja dem heller va? Nej, så måste vi hålla dem här. Ja, just det. Tapsboda. Tapsoba. Tapsoba. Kanske han heter. Burkina Faso alltså. Ja, det är väl helt okej, okay, helt okej. Okay. Som ni ser här, guld 3 kom jag upp till. Det är bara 14 vinster, så det fixade jag ganska enkelt. Man får 30 000, 2 megapaket, 1 sällsynta spelare och 2 styckna red picks, minst 88, vilket är väl helt okej. Okay. Förra veckan hade jag bara en plus, men vi öppnar väl de här 2. Men jag har ett litet S i rockärmen. Vi har då Cosma tillbaka. Han ska göra sitt hundpack är tanken här. Förra veckan, eller senast han gjorde det, var inte alls bra. Men han ska öppna våra red packs. Man vet aldrig. Nu ska vi klicka på grön här. Grön! Oj! Kolla då! Cosmo. Oj! Han gillade inte det här. Du får Sala alltså. 99, 96 Sala. Yes, vi tar väl han då. Ja, vi tar han. Det var en till Cosmo, en till chans, en till chans. Det var ganska bra, men yes, bra där Cosmo. Och det, men vänta. Nej. Nej Cosmo. Nej, det här var inte så himla bra. Okej, Cosmos hundpack var väl okej, men inte så bra. Coman har jag ju redan, så han behöver inte ta. Den här greken ser inte alls spännande ut, så jag guess André. Benjamin André. Ja, det var väl inte det bästa. Så Sala, visst. André. Ja, det är väl okej, det är väl okej, det är väl okej. Okej, då har vi 3 sista packsen här. Och bästa spelare är just nu 96 Sala, vilket är ganska bra. Men man vill ju ha den där Mbappé, Neymar och de här gubbarna. Det är de man vill ha nu i slutet av FIFA. Spanien. CM. Atletico. Nej. Koke 85. Ah, det är inte det man vill ha det riktigt va. Det är väl inte riktigt det man vill ha. Parejo. Koke. Ja, det är ju liksom så här fodder. Det är ju fodder med allting bara. Ett till pack då. Mega pack tror jag det här var. Se om vi kan få någonting bra. Aj. Weghorst igen. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Gabriel Weghorst. Dennis är den nya spelaren i Watford. Snabb är han då i alla fall. Nu då, sista packet i videon. 18 rares, 30 spelare. Kan vi få någonting att avsluta med? Annars har det ändå varit helt okej pack opening, måste man ju säga. Det har varit Sala. Det var den där Andrea. Det var Tapsboda. Carrasco fick vi också. Spinazzol. Nej, men det är ganska bra då när man tänker efter. Men är ju nöjd. De här lirarna var inte alls Kolasinac liksom i augusti. Är inte mycket att ha i, men det är nog slutet av videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Ni får tumma upp, subscribe om ni är nya. Det var allt för mig. Så hej då.